5. Och du börjar, ja. Alright, jag börjar. Big hatcha. Det var Etemon först. Something. Och så Spæl i Thai. Niers. Pitri. Upp. Flipper Rooney. Det var Wargreymon till Digimon. Upp. Vi tar bara för att ta ut bara det. Okej, 4. Stopp. Ja, så först till 8 memory, ja. 8 memory nu. Och så jag vet inte vad Etemon till Wargreymon. Så till Wargreymon. Det är true. Ja, that's good. As for it, goodish. Hvordan det behöver Wargreymon? 2000. Ja, vi tar så bara och Digimon till Sugamon för 2. Stopp. Ja. Och så Digimon Sugamon till Etemon för 3. Och han är 2000 right nu. Ja. Stopp. Okej. Ja, jag vill bruka 4 memory. För det gör det här. 4. Så är det nog till att resta. Ja. Så jag kan släppa Digimon, jag släpper en av dem vid 3000, men nu ser jag temara och jag har med temara. Så tvin Etemon för dig. Han blir där och vi tackar väldigt resolver effekterna. Vi ser att han resolver 5 först. Let's hope for a metal Etemon. 1, 2, 3, 4, 5. Nej. No! Yes. Och så får jag tagga allt så korset. Och det var inte en gång i Digimon, så han får nyast. Att det var Ultimate Flare. Och allt detta i trash. Och här är en Sugamon i trash. Ouch! Och jag har 3 memory nu. Ja. Här är inte blivit så. Nej. Upp. Flip. Så jag ska inte öka det så, men jag alltid kan gå Digimon och hämta han safely. Ja. Oha, ja, vad vill man? Okej. Så har vi så mycket att höra bättre än det. Vi vill bruka det. Etemon det. Wow. För sig. Så, det var fulla memory. Så bra. Nej, det blir vi Digimon här. Varsågod. Och så Digimon vi här 22. Jag får bara lägga på till security. Well, det är inte nog att släppa han, det han nu 2000. Men det är minus 2000. Ja. Han är 4000. Han är 5000. Han är 5000 på nu, ja. Ja, så jag kan inte släppa han. Men jag får kort upplägga. Vi har en lägga vid Wargreymon. Plocka det. Och han är väl push checks. 2 checks. Jag väljer blocka här nu. Ja. Här, han dör. Så, 1, 2, 3, 4, 5. Och vi tänker att main guy. Shit. Och resten är just det order. Så vi får se... jag vill se precis. Här. Main guy ut. Och han säger reveal top 4. 1, 2, 3, 4. Och att det är metal här. Men jag kan få ett för... här är inte Sugamon. Ja. Alltså nej, Digimon. Nej, han är inte. Nej, jag släpper inte. Nej, jag tror bara jag vet om han är... om hästen är Digimon i namnet. Men... så hade var inte supergott. Men I will have to take it. Och resten i trash. Det som jag sa.
Så Ja. till cash. Så en metal Etemon till trash. Det här var checka nummer 1. Cash? Right. Så får jag spela Hero. Här 4. Han är memory takers. Ja. Och hur snackar vi Wargreymon? 12 000. DP? 12. Skott. Jag gör stopp. Och är färdig. Ja. Jag följde. Jag haltar första security chatte Gaia Force. Well, jag har Gaia Force, men jag har varit som nästan lika. Basically. Jag följde. Men Arden. Gärna för det som ut. Det är ju mer intressant. Så, en av tar chansen och säger till att hoppa till att du inte första showen. Det som kan eller inte det som jag haft med. Okej. Så jag måste göra det här till sush. Så vi får börja vid Heson. Han löper. Och jag tror det är som bästa ting. Ja. Heson till orda han bäster 8-4 allop. Ser vi. Heson vill helst ha allop i A. I guess. Så vi löper A. Vi Wargreymon. Och jag det är förnämt. Det är en Wargreymon 6000. Här, och ett lika. Det var bara en svarster, så vi får ändå pjantna. Att det var hin good old Digimon. Och tyvärr så är jag som ska ta i. Så jag finns han ut. Länge. Faktiskt. Shit. Du kanske vet det där. Han är bra. Han är bra snö. Ja. 12 000. Hej. Det är finasla, heter där. Och så väljer Troy, vi spelar Digimon. Gör det, alltså ut. Och resten för nyast. Här. Och han kan inte släppa av. Och så får jag så må jag bara lägga av Twitch Security vid honom. Ja. Hoppas att det inte räcker en annan. 2000. Ja, alltså 2000. Och så färdig är att Digimon Metal Etemon will the one and only Etemon starts 6. Remember här. Och när Digimon crash top 3. 8 och 2 och 3. Det sparar vi Suka. Och så var det här sparar vi spel 2. Och det här är självande. Nej. Det är inte det här lugga. Det är en sån och en Kingssugarman. Så kan vi göra Wargreymon så där om till en kock. Om till en kock i halvt här är flyga. Men han startar 2 checks. Så, men han är en kock av 3000. Ja, så jag haltar gång. Vi gör det. En kock och en blockare. 3. Först upp. Alright. E-course ner ut. From memory. Så gör ni course ut. Vi får 1 memory. Eller jag får 4 memory nu. Först upp. Ja. För Digimon var min... Ja, är ner. Spendet. Digimon var min... Greymon till Metal Greymon. Vi 4. Och han släpper. Han dit inte har varit till Etemon. Nej, det är Ja, så är det så kan han släppa en 3000 minne till till Digimon. Är för löpa Twin sedan ett Metal Etemon. Draw 1 till Libya. Och så för tappelsen här fick jag från 2000 och han får äga 2000 under i här så han 12000 nu och vi lägger på Twin Metal Etemon. Jag börjar. Lotch inte
så dreper han. Så häsen är det. Så. Tajt där ju allt mån det var nu. Ja, hade MVP då Sverige. Ja, han det jag akkurat. Jag fick alltså båda vägen. Jag vill spela en Agumon 9 för 2 till en ska göra man nu. Så vi först upp. Släpp. Det fick inte det. Okej. Han blev coop det rinkast. Okej, kan jag dra till det? Hattar till han slår kokers bara det så. Nej, han är inte långkonkor, men droga blockar, ja. Nej. Det är det som är uppskattning. Det ger bara heter, Luka, för att få ett först upp. Okej. Oha. Ja, jag har alltid ätit det här värst. Jag lägger A. Security. Yes, nu. Kring så går och har ger bara check. Det är en tamer. Ja, så kommer han ner. Får jag näsla. Jag lägger A till security. I Etemon. Ja. Det är en Wargreymon. 18 battle, har 5000 av dig. 18 battle, jag kan släppa spela ner för gratis. Ja. Skryteffekt. Och så! Dun! Petter du svarta lever. Hybrid! Second MVP, Tai Kamiya, hybrid! Boom! God. Jag har en hybrid i det. Jag har då löjat som mitt i spel.